Vill bara visa vad vi gör då, eller jag gör, i Wikidata, Wikivärlden. Det är att nu har vi lagt in en länk på den här sidan. Så söker vi på Bojans. Vad heter det? Boberg. Så i alla fall när jag söker så kommer ju högst upp kommer Wikipedia. Och så går folk in där, så har vi lagt här nere nu en länk. Så att den hoppar iväg bort hit. Och eftersom ni har gjort ett bra jobb här så kommer alla de här upp som är kopplade. Så det är fantastiskt snyggt, tycker jag. Och vad vi gör då, det är att vi bara lägger in en mall som heter Digitalt museum. Och den mallen trodde jag att jag skulle kunna få se vad den gör. Här. Den mallen heter då Digitalt museum. Och den har jag gjort då. Så den går att hämta det som finns i Wikidata 1248 som heter Kulturnav. Så går vi ner och tittar på, och det behöver alltså den inte som redigerar behöver inte förstå det. Så vad vi har då, det är att vi har lagt in den här som inte är komplett, inser jag nu. Den bör vara med i dataset, organisation Nedre Norrland. Puff. Så här har vi då detta. Här, den har vi inte lagt in, då får vi lägga in den. Nedre Norrland och det numret. Och vad lilla mallen gör då, det är bara att den tar det numret. Om man tittar längst ner här nu då. Och så lägger den först på Digitalt museum och så det numret och så hoppar vi bort dit. Så kan vi få alla att knyta sig till samma datasätt. Auktoritetssätt hos er, så är det väldigt mycket lättare att länka ifrån Wikipedia. Jag har lite extensivt håller jag på med kvinnliga skulptörer. Och där har vi ju Ida Matton. Och hon finns ju i Gävle. Och då har vi väl gjort samma sak här. Att vi har lagt in hennes mall. Så då alla som har kopplat sig till samma auktoritetssätt och ser så får det bli 150 objekt. Jag tror det är mest Gävle i det här fallet, va? Så det är ju jättesnyggt. Sen skulle jag ju vilja göra mycket, mycket mer. Den här har jag kopierat tillbaka. Men här skulle jag ju vilja hålla reda på. Det här är ju terrakottan. Eller en skiss, det är väl terrakotta. Av Loke. Och det här är väl Loke som står i Gävle kanske. Och det är ju då en bronsskulptur som är gjuten hos, tror jag, i Danmark eller något sånt där, va? Och där skulle jag ju vilja hålla reda på hela flödet av de här statyerna. Så den som står vid Länsmuseet och den som finns vid Stockholms, vid rådhuset och så vidare, borde man ju försöka hålla reda på vad de är. Och det fungerar då i våran lilla värld. Så att om vi går och tittar på, vi tittar på Ida Mats. Här. Så finns ju hon då på engelska. Och då har ju man gjort det här som heter Wikipedia då, som finns här nere. Och det var i början var för att hålla reda på alla de här artiklarna på olika språk. Det är inte helt trivialt att förstå vad det här nu är för språk, det är arabiska. Och det här är ju också en sak som är nu med nya Sverige där inte alla pratar svenska. Liksom att vi skulle kunna få igång att man skrev
sina arabiska artiklar och klicka och kom till Digitalt Museum. Även fast det är på svenska så är det ju bilder. Så det skulle ju vara jättespännande. Men går vi ner och tittar på svenskan här, så är det artikeln och så hade vi den här mallen här nere. Sen har jag också försökt lägga in till signaturer. Men går vi ner i det som heter Wikidata, då får alltså Ida Matton ett nummer. Och det är ett unikt nummer. Och det som är ett kulturnav, så att man ska säga. Och då säger vi att den här Ida Matton är då samma som kulturnav 1914. Och då kan vi göra den där mallen där uppe. Till det här har vi ju den, personer i Nedre Norrland. Och sen säger vi att även det samma som signaturer. Det är ju oftast en bra källa. De har ju inga källor i sitt. Va? Vi försöker ju då ha att vi har liksom kopplat ihop biografiskt lexikon. Här finns hon med i en släktartikel 9180 av Matton. Det där vet jag inte vad det är. Jo, det är någon engelska artikel. Här har vi signaturer. Här har vi henne i folkräkningen. Så det betyder att här är väl hon med sina bröder och systrar. I heliga trefaldighet. Här har vi en annan folkräkning. Här har vi hennes födelsebok. Ida Elisabeth. Garvaren Lars Andreas Matton. Pappa var väl garveri. Jag vet inte om vi har pappa. Så det vi gör det här, det är att vi lägger in massa relationer. Vi har även lagt in här nu, ska vi säga. Puff. Nu har jag massa tillägg här. Så att här skulle man kunna se hennes hashtag var det där, Ida Matton. Om vi gör så här kanske. Nu är det massa fix här, för jag har massa specialer. Kör upp den i ett hemligt fönster. Och då kommer den här normalt upp på engelska då. Så då kanske vissa har sådana här Q-nummer där de inte har en tecken. Men nu ska vi se om vi hittar hashtaggen. Där. Så då verkar många använda Ida Matton. Och då kan man gå ut och titta på hur den här hashtaggen är på olika sociala medier. Så här har vi då, får man väl inte köra det här oinloggat. Här har någon varit ute och tagit bild på Loki och så vidare. Felet med alla de här grejerna är ju att folk bara kastar upp grejer och lägger på en hashtag, men det är ju bättre än ingenting. Det jag vill är ju att man har mer struktur. Så det vi har gjort här till exempel, det är ju att vi säger att hon var i Paris på Rue du Faubourg någonting. Och då finns det i de här källorna. Så i Alvin så finns det här där hon skulpterar någon skulptur och så vidare och så vidare. Va? Och då är hon på ateljén här. Så då påstår de det och då säger vi att det kan vara så. Idén med Wikidata är bara att inte att man ska vara egen forskning utan man ska peka på källor. Va? Här har vi det här. Sen det som händer är ju att här är ju också någonting som säkert är bra gjort men inte har källor. Och man sitter ju då och kopierar av varann, så det är ju frågan om allt är sant. Här har vi försökt följa hennes studier. Det här var ju någonting som Nationalmuseet gjorde, va? Så här har vi den tidningen och där är väl en skrift av Linda, tror jag, Hinners. Och där finns det också lite källor, va? Men det är inte klickbara källor, så det är ju, nu är jag väldigt tekniknörd. Det man pratar om är länka, data och Fairdata, alltså att det går att återanvända länkarna, och det är Wikidata ganska bra på. Så fungerar det. Och vad vi har gjort då, det är att vi har till och med varit och fotograferat i Gävle. Och då så finns väl hon beskrivet i Svenska gravar var hon ligger. Och det här är väl hennes
gravsten. Och vad man kan göra nu i den här världen. Så nu har vi ju då en Linda eller Ida. Matton. Och vi har hennes mamma och pappa allting. Då kan man i den här nya världen nu, som kan man säga att det här tillhör henne då, Ida Matton. Och då kan man också lägga på det som heter strukturerad data. Så att vi får det verkligen unikt. Så nu har jag lagt på att det finns en Ida Matton. Och det är inte namnet, utan det är det här Q-numret, precis som ni har egen kulturnav. Och sen kan jag då gå in och säga att i den här bilden som jag, Salgo 60, var uppe och tog. Så finns det Lars Andreas Matton, Matilda Matton, Karl Matton, Ida Matton. Och det är väl hon då som dör 40. Japp. Och då kan jag gå ner och markera att vi vet det. Nu ska vi se här. Där har vi henne, va? Puff. Och då kopplar jag till det. Så då får vi en bild här där Ida Matton är markerad. Så då ser vi att den Ida där. Ska vi se om vi kan identifiera någon annan här då. Lars Andreas Matton, 1837. Det är väl kanske hennes farfar, va? Pam, pam, pam. Far hette Lars, nej det han var gammal gubbe, ja. 1825 till 97. 25. Jag tror man hade tre stenar där, va. 1825 till 97. Och det där är pappan. Så då kan vi alltså lägga till 5-97, den personen. Puff. Och då lägger vi till så att vi ser att han avbildas. Så kan man ju alltid ifrågasätta, är det en avbildning när det är en namn på en gravsten? Det kan man väl ta sig en senare fundera. Men idén är ju snygg att man kan enkelt avkoda. Så nu går vi upp och gör på pappan. Här ska vi se. Så sätter vi på. Och nu har vi då pappan på den här stenen. Men jag tror pappan inte hade den. Och man kan se här. Här kan vi faktiskt se vilka som har den här stenen hos sig. Så då klickar vi på alla dem. Så är det Ida, den har tagit Emil. Han var alltså chef för läderfabriken. Finns han i den här stenen? Och där finns han, 66 till 57. Då lägger vi på honom. Så. Ja, och så gör man så vidare och så vidare, va. Så det här är ett väldigt, väldigt snyggt sätt att bygga upp kunskap då. Om saker och ting. Och eftersom det ligger i ska jag säga, 66 till 97. Vi kan väl dubbelkolla att det var rätt gubbe. 66 till 57 ska det vara. Och det är det. Ja. Så då betyder det att vi får då en bild på den här gravstenen. Puff. Och så får vi se om han finns med på den då. Han har det och han har koordinaten också. Var det ligger. Så då kan man alltså ta upp det här i en karta. Och hoppa dit. Så är det. Det var väl lite det. Så det är väldigt bra när ni kopplar ihop er, och vi borde koppla ihop ännu mer, och vi borde få alla de här kvinnorna. Jag skulle gärna vilja, nu kommer jag inte till det, jag ska komma till det
Om vi tar... Finns Ida med här? Nej, det finns hon inte. Oh. Där. Så vad jag har börjat på att fundera över, det här är ju väldigt nytt allting, det är ju att vi, hur man länkar mellan saker och ting. Så Gustav Vasas statyn finns ju i Kvarnparken, tror jag det heter nu. Och där så har vi då att den grundades 1924 och så vidare. Och det finns en inskription. Finns även på bild i det som heter Svensk Porträttarkiv. De skannar in massa saker. Här. Vasastatyn. Och sen så finns det även ett arbete som heter Gustav Vasas monument i Gävle. Så där är någon kille, jag vet inte, på Gävle högskola eller vad det är, skrivit en grej som jag la in här då, och då finns hela verket tillgängligt här. Så här är hans Gävle högskola. Hans arbete om det. Och det är i samma nivå säkert som Svensk kvinnobiografisk lexikon, men det är ändå intressant källa, och han har ju dykt in i det hela. Och här är ju liksom styrkan då, att man använder någonting som Wikidata och kopplar ihop saker och ting. Och sen gäller det att fundera över vad man anser är trovärdigt. Det är ett problem vi har idag. Och sen så har jag väl säkert lite mer saker här. Vi har... Här har vi Loke straff då. Och där är ju... Fanns ju då... Det här är väl bilden vid Stockholms stadshus. Går vi över och tittar på vilka bilder vi har lagt upp här då. Så finns bord... Är det här ett objekt för... statyn? Och där tror jag att man skulle börja fundera i nya termer. Att när vi tittar på böcker, då pratar vi om verk, Röda rummet. Men sen så är varje verk utgåvor. Har utgåvor på olika språk och så vidare. Va? Och jag tror man ska göra samma sak här. Att det här är hennes terrakotta. Det finns en idé om Loke, och den består då av dels det här terrakotta. Och sen består det olika platser. Det här är ju samma då. Men det som finns vid Stockholms stadshus, det som finns vid Länsmuseet och så vidare och så vidare. Och då vore det ju lite kul att hålla reda på var de finns. För det som går att göra i den här världen då, det är att lägga in koordinater som ni såg för gravarna. Och gör man det här hemläxan riktigt, riktigt bra, så blir det lite spännande. Så att jag har börjat titta på det här lite grann då. Så att tittar vi här, Works in Collection. Då får man upp av de här 18 personerna, var finns deras verk? Och då kan vi se då att Siri Derkert då, hon har dels kopplingar till andra med viktiga personer. Och det har vi hämtat ifrån Svensk kvinnobiografisk lexikon. Men sen så finns det ju då att hon finns i, om vi nu lyckas hitta Gävle här, där har vi, så finns väl Derkert där, och Anna Palm finns, och Benedikt Bruse finns, och där och så vidare. Och nu tog vi upp då det som heter en graf, och det visar kopplingar. Tar vi och gör samma sak, så kan man ju då säga att man vill ha en lista vad saker och ting finns. Då kan man ju då se att vilka museer, Länsmuseet Gävleborg, då har vi Anna Palm, här fick vi två, vet inte riktigt, var väl lite dumskt, så har vi Benedikt Bruse, Ida Matton, Ida Torres och så vidare. Här kan vi då se att
Här gör vi textsökningar. Och helst skulle vi vilja ha den där, borde vi kunna göra snyggare. Borde man kunna göra med de här kulturnavsiderna. Jag får titta över det där lite grann. Men vi kan också, eftersom vi vet var museerna finns, så kan vi ju också lägga ut dem på en mapp. Och då får vi vilka museer de här 18 personerna har gjort. För jag har gjort en sökfråga för det då. Och då går vi upp hit och tittar. Så ser vi då. Vilka var anledningen till att vi fick träff här då. Så tittar vi på henne. Och här är det jag inte vill att vi ska göra. Textsöka. Och det jag skulle vilja se här då, det är att Per Eriksson, det är ju ett bra namn för det är så svårt att förstå. Så här borde man ju då veta vem den här Per Eriksson är och ha det här länkade data som jag håller på med och funderar över. Då. Och det skulle ju kunna vara han, tror jag ändå. Per Eriksson Vikers och så var vi Hofors. Det låter ju ganska bra. Tittar vi på honom så finns han i Svensk Biografisk Lexikon med en artikel. Och det är det här som är det spännande. Vi har kopplat ihop då 8000 sådana här gubbar från Svensk Biografisk Lexikon. Och 1000 från Kvinnolexikon och massor av andra grejer och så vidare. Så går vi in och tittar på honom. Så även fast han har detta jobbiga namn med Per Eriksson, så har vi ju då sagt fast honom i Svensk Biografisk Lexikon och då har vi det som källa. Och här nere har vi då VIAF Libris Svensk Porträttarkiv. Det är ju ett också så här medborgarinitiativ där man har skannat in. Det är faktiskt en kille från, eller gubbe väl, från Sandviken som har gjort det där. Och så har vi kulturnav här. Så egentligen borde den här personen här, Per Eriksson. Här är då, han borde ju dyka upp här. Det som är felet här känner jag, nu finns kopplingar till honom här. Men det är ju att här har man då, jag var satt på Tekniska museet och tittade på hur man kopplar. Här kopplar man ju då att det är givare, skänkt och vem som har gjort det. Det blir inte så många relationer. Medan här har vi då födelsedatum, efternamn. Allting här är ju platser. Så Vikers församling, det är ju en till objekt. Som i sin tur har bild på kyrkan, koordinater. Vilket det ersätts av att 2016 då man gick över till distrikt så var det ersatt av. Socknen var ju ersatt 1863 och så vidare. Så att här har man ju, och här kan vi då säga att den här församlingen har hos Riksarkivet har de SEULA som är där kyrkböckerna ligger. Så här skulle vi kunna i princip då hämta upp 1851. Kolla om Riksarkivet har gjort rätt. Va? Så då, och vi har även kopplingar till Bygdebang. Då. Det här är en släktforskarsajt i USA som heter Vikers. Så där har de en person som är född där som heter Victor Emanuel Larsson. Då. Som någon person har gjort. Marianne Lee, en amerikan. Det är mycket amerikaner här. Men här har man också, så den personen har ju forskats fram och så har de kopplat sig och sagt att den här personen dör eller föds i de här olika församlingarna. Så tittar vi på våran gubbe här, Per Eriksson, då fanns det 1851 där och då har vi, nu ska vi se, på där. 1851, 22 oktober. Så då tar vi och letar reda på nadden. Och så går vi till 22 oktober.
Det var inte så lätt. Så här verkar det vara fel. Det var ju lite spännande. Den inte fanns där. Datum för grundande 1871. Så då finns inte han i Vikers församling. Så då är det fel i troligen i Svensk biografisk lexikon. Utbildning ur Nora församling. Så egentligen är han född i Nora då. Det är sånt här vi börjar. När man börjar gå ner på det här djupet så blir det mer och mer fel man hittar i gamla källor. För Svensk biografisk lexikon har ju hållit på sedan 1918. Ja, det här kanske jag ska hoppa ner i. Det känns lite jobbigt. 22 oktober. Puff. Och jag är inte bäst i världen på att läsa gamla släktböcker. Här. Nu ska vi se. 52 var det 51 kända. Det fanns två att välja på såg jag där va. Så det kan ju vara lite rörigt. Nej, verkar inte vara här. Oktober var 51. Ja, även då får man ju leta. De påstår ju då ändå att det är Vikers församling i Gammelviker. Det var ju ett tips. Ja, det får jag kolla på sen. Nej, men det finns spännande med kopplingar, men det är inte lätt det här. Så hör gärna av er om ni vill göra någonting. Och det är jättebra det ni har gjort. Tackar.